Du har ett stort intresse för aktier och fonder. Bra! Det har vi på indexinvestering också. Och vad skulle du säga om att slippa lägga ner tid och energi på att hålla koll på börsen och istället få informationen som du behöver direkt från oss? Vi tolkar och analyserar marknaden objektivt och med hög träffsäkerhet. Vi filtrerar sedan datan och levererar kortfattad och tydlig information direkt till dig. Om du så vill veta när det är mest fördelaktigt att köpa eller sälja, eller när det är läge att vara försiktig, så får du informationen bekvämt via e-post. Med en träffsäkerhet på över 80% tillsammans med en vinst-förlust-ratio över 2 har vi bevisat att vi vet vad vi talar om. Använd din tid till något bättre och låt istället våra modeller göra arbetet åt dig. Registrera dig på indexinvestering.se och låt oss visa dig ett bekvämare och bättre sätt att investera på.